Ja, då har vi kommit till det avsnittet som jag kallar ett misstag och två olyckor. Och det är naturligtvis min personliga åsikt jag är uttryck för i det här. Jag gick i pension 1996, så jag har inga bilder på ABB efter 1996. Utan jag har ett par bilder på börsen. Börsen, ska ni veta, är den bästa barometer vi har på ett stämningsläge i samhället. Det är inte som vi läser i tidningarna varje dag, att börsen gick upp eller den gick ner på grund av att räntan höjdes eller sänktes eller bruttonationalprodukten ökade med 0,5% eller arbetslösheten sjönk eller alla de här efterhandskonstruktionerna när massmedia ska förklara varför börsen rörde sig i en viss riktning. Börsen på kort och medellång sikt rör sig beroende på en flockmentalitet och ett stämningsläge. Det finns ett antal aktörer som agerar i flock. De har ingen speciell ledare. Men det är precis som de flyger och så ändrar de riktning. Så det är en flockmentalitet och ett stämningsläge. Och till det kommer att likviditeten i samhället varierar och det gör att börserna går upp och ner. Så att ska ni vara vd i ett bolag eller ni tänker bli vd i ett börsnoterat bolag? Det kanske ni inte ser då. Då ska ni ju se till att bli vd här och vara med där, va? Men ni ska absolut inte vara vd här. Det är mycket enkelt. Om ni tänker på det, alltså Ramqvist var det en som hette. Han var vd här för Ericsson. Och då var han ganska kaxig. Och sen vill ingen veta av honom här. Utan där blev en kille som hette Hellström som fick ett jobb att städa upp i det. Han fick en massa ovett från och till. Men han gjorde ett väldigt fint jobb. Och han har ju blivit respekterad efteråt.